Hej, mitt namn är André Ignat och jag skulle vilja boka en tid för vaccination. Hej André, kan jag få ditt personnummer för att hitta dig i systemet? Absolut. 010203 0405. Tack André. Vilket av dina djur gäller det och vad heter djuret? Det är Whiskers. Tack. Skulle någon särskild dag passa er för vaccinationen? Onsdag passar på eftermiddagen. Jag har några tider tillgängliga på eftermiddagen den 8 oktober. Vilken tid skulle passa er bäst? Jag har tider klockan 13.00, 14.30 och 15.45. Men inte imorgon utan på onsdag. På onsdag den 9 oktober har vi lediga tider klockan 13.00, 14.00 och 15.00. Vilken tid skulle passa er bäst? 15.00, tack. Perfekt, då bokar vi en tid för Whiskers klockan 15.00 på onsdag den 9 oktober. Vi ser fram emot att träffa er. Är det något mer jag kan hjälpa till med? Tack, det är bra. Tack själv, André. Ha en trevlig dag. Min katt är död. Jag förstår att det är jobbigt. Jag ska koppla dig vidare till en sköterska som kan hjälpa dig med detta. Snälla vänta kvar. Hej, jag skulle vilja boka tid för min marsvin. Hej, skulle jag kunna få ditt personnummer så vi kan hitta din information i systemet? Det står på min fru. Hon har 03 04 05 01 02. Tack. Kan jag få din frus namn så att jag kan verifiera hennes uppgifter? Hon heter Elena. Tack Eleni. Jag ser att ni har två husdjur, Buddy och Mittens. Vilken av dem är det som behöver en tid bokad? Det är Buddy. Vad behöver Buddy hjälp med? Vi behöver få honom vaccinerad. Mm, perfekt. Vilken dag skulle passa er för Jag skulle gärna vilja ha det gjort på torsdag morgon om det går. Jag ber om ursäkt, men torsdagen den 12 oktober är fullbokad. Har ni möjlighet en annan dag? Går det nästa torsdag? Nästa torsdag den 19 oktober har vi flera tider tillgängliga. Vi kan erbjuda klockan 9.00, 10.00 eller 11.00 på förmiddagen. 11.00 går bra. Nej förresten, kan vi ta det klockan 9? Tiden är bokad för Buddys vaccination. Torsdagen den 19 oktober klockan 11.00. Tack så mycket för att du kontaktade Dalslands djursjukhus. Ha en fin dag. Hej, jag skulle vilja boka en tid för avlivning. Hej, jag kan hjälpa dig med det. Vad heter du? Jag heter Andrej Ignat. Tack, Andrej. Skulle jag kunna få ditt personnummer så vi kan hitta dig i systemet? Ja, 02 04 06 01 02. Tack, Andrej. Vilket av dina djur gäller avlivningen? Och vad är orsaken till detta beslut? Det gäller min hund Olle och jag vill helst inte prata om det. Förstått, Andrej. Jag respekterar din önskan. Låt oss boka en tid för avlivning. Vilken dag skulle passa dig?
Kan vi göra det redan idag? Vi har flera tider lediga idag. Vilken av följande passar dig bäst? 00, 11.00, 13.00, 14.00, 15.00 eller 16.00? Kan vi ta första tiden? Självklart. Jag bokar in dig och din hund klockan 00.00 idag. Om det är något mer du undrar över så är du välkommen att ringa. Ta hand om er. Tack. Hejsan, jag skulle vilja boka en tid för återbesök på min hund Fifi. Hej, jag kan hjälpa dig med det. Kan jag få ditt personnummer så vi kan hitta dig i systemet? Hon är skriven på min fru Joanna. Hon har 01 02 03 04 05. Tack, jag hittade Janas uppgifter. Det verkar som att ni har en hund som heter Buddy, men jag ser ingen Vicke. Kan det vara så att Buddy är er hund? Nej, vi har Fifi också. Titta igen på mitt personnummer då. 03 05 06 07 08. Jag hittade tyvärr inte Fifi i systemet. Vill du att vi lägger till henne eller finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Jo, men lägg till henne. För att lägga till Fifi i systemet behöver jag först några uppgifter. Kan du berätta vad Fifi har för fullständiga namn och vilken art och ålder hon är? Hon heter bara Fifi, hon är en hund och hon är 7 år gammal. Tack för informationen. Jag lägger till Fifi som en hund på 7 år. Nu när vi har det, vilken dag skulle passa för återbesöket? Har du tid nästa onsdag? Nästa onsdag, den 11 oktober, har vi flera lediga tider. Vi har klockan 00.00, 10.00, 11.00, 14.00 och 15.00. Vilken tid passar bäst för er? Nästa onsdag är den 16, inte den 11. Den 16 oktober, nästa onsdag, har vi även där flera lediga tider. 00.00, 10.00, 11.00, 14.00. 10.00 passar bra. Då har jag bokat en tid för Fifi onsdagen den 16 oktober klockan 10.00. Tack för att du kontaktade Dalslands djursjukhus och ha en trevlig dag. Hej, jag skulle vilja boka en tid för Fluffe för hans återbesök. Blodtryck tror jag det. Hej, självklart kan vi ordna det. Skulle jag kunna få ditt personnummer så vi kan hitta dig i systemet? 01 02 03 04 05. Tack. Jag har hittat din information. Vad heter djuret som du vill boka tid för? Ja, han heter Fluffe. Tack. Och vad är Fluffes ålder? Han är 18 år gammal. Tack för informationen. Och vilket djurslag är Fluffe? Han är en katt. Bra. Vilken dag skulle passa dig för att komma in för Fluffes blodtryckskontroll? Imorgon. Vi har flera tider tillgängliga den 8 oktober. Kan 09.00, 10.00, 13.00, 14.00 eller 15.00 passa för Fluffes besök? Jag tar sista tiden där. Tiden är bokad. Fluffe har en blodtryckskontroll den 8 oktober klockan 15.00. Tack för att du valde Dalslands djursjukhus. Vi ses då. Hej, min hund har precis blivit ombiten.
Åh nej, jag förstår att det är oroväckande. Jag kopplar dig direkt till en sköterska som kan hjälpa dig. Var god och håll kvar. Hej. Välkommen till Dalslands djursjukhus. Kan jag få ditt telefonnummer så att jag kan kontrollera om du finns i vårt system? Har inte du fått den via datorn? Tyvärr, jag ser inte ditt telefonnummer. Kan du ge mig det så att jag kan kontrollera i vårt system? 070-08-03-0567. Tack. Kan du också ge mig ditt personnummer så att jag kan bekräfta dina uppgifter? Tack för uppgifterna. Vad kan jag hjälpa dig med idag? Ska vi boka en tid för Baxter eller Whisker? Baxter, tack. Vad behöver Baxter hjälp med? Till exempel en vaccination eller en hälsokontroll? Han behöver hjälp med en avmaskning till Norge. Bra. När skulle det passa dig att komma in för en avmaskning till Baxter? Till exempel, föredrar du en tidig morgontid eller senare på dagen? Tillgängliga tider är från måndag till fredag 8.00 till 17.00. Jag vet inte riktigt. Ingen fara. Jag kan kolla vilka tider som finns tillgängliga imorgon. Vänligen vänta ett ögonblick. Imorgon har vi följande lediga tider för en avmaskning för Baxter. 9.00, 10.00, 11.00, 15.00. Vilken tid skulle passa bäst för er? Men vi kan ta 10.00. Som ni såg så tog mina tokens slut. Det är inte jättebilligt än så länge. Det här var ett test av OpenAI's nya real-time voice-funktion som lanserades i tisdags på prov. Det verkar lovande, även om det är långt ifrån perfekt. Och det behöver ju läggas ner tid om man ska få det att fungera. Men jag tror att det här kan vara en komplement till webbokning och hjälpa till receptionen med lättare telefonsamtal.